Ja, men bara vi tar bort rasism så är det enkelt. Bara vi alla anstränger oss för att vara så goda, skimärt goda som möjligt, så löser det här sig. Och jag tror inte det är det korrekta motdraget mot SDs framgångar. Nej, så vad tror du är det korrekta motdraget? Jag tror det korrekta motdraget är att snarare anse det vara svårt och komplext. Och vara ödmjuk inför väljarna att det är svårt och komplext. Och att liksom, vi ska på något sätt i den målen vara konservativa. Jag vill inte anser att vi bör göra storskaliga experiment med svenska folk. För att tittar vi på det enda egentligen sättet att ha stor migration och försöka lösa konsekvenserna av det. Särskilt stor migration från länder med väldigt låg HDI, alltså Human Development Index, är så här, nämligen låga utbildningsbakgrunder, svagt utbyggt skolsystem, plansystem, you name it. Det kan vara liksom inte moderna länder. Har du massiv migration därifrån så är det alltså otroligt svårt. Och det enda sättet du kan försöka göra någonting med den stora krock som kommer ske är social ingenjörskap. Jag tror de höga kraven hade, även utan kollektivavtal, hade de höga kraven fortfarande i stor mindre utsträckning idag, men i stor utsträckning fortfarande varit funnits. För att vi har nått så pass långt i vår liksom, samhällsutveckling att det är svårt att finna, alltså, och jag har repeterat det här hur många gånger jag har gjort tidigare på min podd, alltså 50% av alla utrikesfödda konkurrerar när det kommer till språk, matematik och problemlösning med de 10% av inrikesfödda. Så även om vi hade haft en friare arbetsmarknad, jo, de hade inte hamnat på bidrag, men det hade fortfarande varit så att vi hade fått en enorm stratifiering, etnisk stratifiering i samhället. Nämligen, vi skulle ha, ja, det var ju 10% då som det går väldigt, har väldigt tufft i den här, av svenskar som inrikesfödda som har det tufft i den här kunskapsekonomin. Och sen har du 50% av utrikesfödda som har det väldigt, väldigt tufft att konkurrera på, i den här ekonomin. Och då skulle våra getton se ut som de gör idag. Det skulle inte bli mindre getton. Jag tror att de hade fortfarande rinke, det hade fortfarande funnits. Nu har ju danskarna lanserat sin så kallade gettoplan. Jag vet inte om du har läst någonting om det. Jag har läst på lite om det faktiskt. Richard Kutenoff Kalergi published the plan for a united Europe and the ethnocide of the peoples of Europe. The encouragement of non-white immigration was central to the plot. Since then, an unholy alliance of leftists, capitalists and Zionist supremacists has schemed to promote immigration and miscegenation with the deliberate aim of breeding us out of existence in our own homelands. As indigenous resistance to this human genetic modification industry grows, the criminal elite seeks new ways to camouflage their project. First, their immigrant pawns were temporary guest workers. Then it was a multiracial experiment. Then they were refugees. Then the answer to a shrinking population. Different excuses, different lies. And asylum is just another one. But the real aim stays the same. The biggest genocide in human history. The final solution of the Christian European problem. This crime demands a new set of Nuremberg trials, and you people will be in the dock.